5, 4, 3, 2, 1. Start 80. Höger 5 minus 30. Höger 5 till vänster 480. Och höger 3 minus till vänster 3 plus. Höger 4 till höger 5 är vid krön. Till höger 4 plus vänster 4. Till höger 3 i vägskäl smalt 30. Vänster 2 plus 30. Höger 2 plus upp över krön 80. Och vänster 5, höger 5, 30. Krön ned 20. Höger 5 minus 80. Och höger 6 över krön 50. Och vänster 6, 100. Och vänster 4 vid hus 80. 50 menar jag, 50. Och vänster 2 minus i vägskäl till höger 1. 30. Vänster 5 minus 80. Höger 6 till vänster 5 till höger 5 plus 50. Och höger 5 till varning, vänster 3 minus. Alltså höger 5 till varning, vänster 3 minus till höger 4 50. Vänster 3 minus 50. Höger 3 plus till vänster 3 plus till vänster 3 minus till höger 4 plus över krön och vänster 4 halvlång öppnar och nyper 3 minus till höger 5 king 100. Höger 5, vänster 5, höger 4, 30, krön. Höger 4 till, vänster 4 till, höger 3 plus över krön, 50. Höger 3 plus, vänster 4, höger 3 över krön till, vänster 3 plus, kings 80. Och höger 3, 50. Höger 3 plus 30 och vänster 5 minus för vi mål. Fantastiskt. Ja, det stämmer inte riktigt här efter den här vänster... alltså, vad ska jag säga? Ja. Ja.